Hej allihopa och välkomna till en ny video här på vår kanal. Nu sitter vi mitt på flygplatsen och ni kanske undrar vad vi ska göra. Och vi ska till Irland igen, ridläger. Som där. Vi var på förra året. Ja. Så det blir mitt tredje år och ditt andra år. Och vi ska vara där i två veckor. Så det ska bli jätteroligt. Och planet går om vi 50 minuter. Men det är boarding om typ 19 minuter. Oj vad exakt jag var där. Ja, men ja. Vi tänkte vlogga lite. Vi får se, det är lite svårt att få film när vi rider där. Och det blir svårt då att få material till liksom vloggar. Ja. Men vi ska göra vårt bästa. Vi syns typ när vi går på planet. Nu är vi på väg på planet. Samma rum som förra året. Där är Idas säng. Här är min säng. Det är kaos. Det känns verkligen som man är hemma typ. Ja, men det känns som att vi inte har åkt. Alltid typ likadant. Man bara sitter där och bara. Here we go again. Ja, nej, men alltså det är lite så. Nu åker, oj. Gud, trädet bara skjuter ner allting. Oj, oj. Ja, nice, fresh. Oj. Och jag också. Ja, där åkte bajset iväg. Oh my god, vi är här. Vi kan slänga in några bilder ner igen. Han är supersnäll. Men jag tror att hästarna är ute i hagen nu. Mm. Vi står det jättemånga fina hästar. De är lite smala, men jättefina. Jag tror att de är prata. Den var inte smal i alla fall. Hej, vad det var vacker. Hej. Åh, hej. Nej, men du var också söt. Gud, de är typ tvillingar ju. Är ni tvillingar? Den. Här, nu blåser det jättemycket, men här är en av ridbanorna. Så här har de jättemånga internationella tävlingar och sånt, så det är allt. Och där har de skrittmaskin och massa hästar. Och där är typ John, men ja. Och här inne är ridhuset. Och där borta så är en till ridbana, och sen är det en liten ridbana där, sen är det ännu en till liten ridbana där, och sen så är det den stora, största där borta, och sen så där borta är terrängen, terrängbanan, och här bortåt är hagarna, och här ser ni massa djur typ. Okej, nu är det dag två. Gud vad glad du var. Det var. Men jag tror du får filma i ditt stall för att mitt är jättemörkt. Ja, jag filmar i mitt stall för Idas stall är så mörkt. Jag har en ung häst, han är 4. Ida har en... En 8-åring som är väldigt, väldigt bra på att hoppa. Men svår. Men svår. Han har tävlat 1,30 eller vad var det? Ja. Igår 1,20. Ja. Eller i förrgår blev det nu. Så att ja. Och här kommer Astrid. Säg hej till vloggen.
Hej, hej vloggen. Jag vet inte om du är ful eller söt. Det kan jag inte avgöra. Okej, nu kommer lite videos från när Ida och jag körde cross country, alltså terräng. Och Ida rider Rory som jag redde förra året. Och jag redde Poppy som är 5. Och vi skulle rida till dem lite för de har varit lite... Ja, men Poppy har varit lite bråkig och Rory är väldigt galen på terräng. Så att Ida och jag ska alltså rida till dem. Det är därför jag är lite hård mot Poppy ibland. Och Rory håller på att bocka lite. Även fast vi inte fick med det på film så han busade en hel del. Men bara så ni förstår varför jag ändå går på henne lite hårdare ibland. Så är det för att få henne att sluta busbråka.
Nu sitter jag här på Korsika och lägret är slut och men vloggarna, det kommer fler vloggar. Jag tänkte bara förklara lite saker, för jag förstår att ni kanske har lite frågor. Stället vi är på heter Mullingar Equestrian Center och ligger ungefär en timme utanför Dublin, alltså Irlands huvudstad. Och i början av videon så sa jag att några av hästarna var smala. Och då måste jag bara förklara så att ni inte tolkar mig fel. Det här stället är jättebra, de tar jättebra hand om sina hästar och sånt. Men på Irland finns det väldigt många dåliga ställen. Men det här är då ett bra ställe som tar hand om sina hästar. De hästarna som är smala, de är nya. Alltså de har precis kommit eller liknande. Och har då inte liksom, det är inte deras fel att de är smala utan några andra. Men de köper dem, de får gå på läger eller liknande. Och sen så, många säljer dem sen. Inte alla, men många. Nästan alla hästar som Ida och jag red var till salu. Inte Fred som Ida red. Ni har inte fått träffa Fred än. Men ni kommer att träffa Fred. Han är inte till salu. Men, och inte Rory. Men Harvey och Ollie som jag red i den här videon. Är till salu liksom. Så att, ja. Men bara så ni förstår att det är ett ställe som tar hand om sina hästar. De mår jättebra. Går ut i stora fina hagar hela natten. Och så. Men på Irland är allt väldigt, väldigt annorlunda. Det är liksom upp på hästen liksom typ. De är noggranna med typ att hovarna ska vara kratsade och sånt. Men fläckar och sånt, det bryr de sig ingenting. Men jag vill bara helt enkelt förklara det. Så ni inte tror att vi stöttar något dumt ställe. Utan det här är ett bra ställe och hästarna mår superbra. Men det kommer fler vloggar när vi hoppar och lite mer sånt. Nu fick ni ju bara se när vi kom dit och lite så. Men ja, det var i alla fall allt för den här videon. Så tack så jättemycket för att ni tittat. Lämna jättegärna en like så ser vi att ni tyckte det var kul. Så ses vi i nästa video som också blir då från Irland. Hejdå!